Hey, grabbar. Vad håller ni på med? Ingenting. Vi bara chillar här. Chillar, va? Då så, då ska jag vara rakt på sak. Ni har fuckat upp. Ni brände fel jävla fucking moped. Hur tänker ni? Var är din? Seriöst. Är jag så billig, eller? När folk har problem så kommer de till mig och ber om hjälp. Ni är skyldiga för moppen. En skuld som jag har tagit över. Haja ni? Ja, men den där horungen spottar på min tjejskor. Habibi, jag skiter i om man spottar i hennes mun också. Jag ska ha 20 lax. Mer par än vad du har fräknar i ansiktet. Nå tills imorgon på er. Ha? Tim, fucking. Hur i helvete ska du fixa så mycket pengar? Jag? Vi gjorde det här tillsammans. Inget av det här hade hänt om ni inte får det på din jävla tjej. Eller det är bara så här, fan skulle vi ta på 20 lax. Hallå? Bra. Hur fan skulle vi få tag på 20 lax, liksom? Alltså, jag har inte tänkt på det riktigt. Nej,